8:e steget för att bekämpa islamism. Avslöja OIC, Organisationen för Islamiskt Samarbete, som inte bara styr 2 miljarder muslimers liv. Organization of Islamic Cooperation, OIC, representerar ett i historien aldrig tidigare skapat imperium. OIC ser Europa som en del av ett framtida globalt kalifat, ett islamiskt imperium som styrs av en religiös lag, sharia. I FN har OIC på initiativ av Pakistan genomdrivit globalt förbud mot kritik av islam med årlig islamofobidag den 15 mars. Europa och övriga västvärlden bävar inför det hot politiserad islam utgör. Förankrat i medeltida dekret om en religions suveränitet över alla andra har islamismens religiösa lagsystem kuvat en stor del av världens befolkningar. Senast brutalt och skoningslöst bevittnat 8 och 9 januari 2026, då iransk shia-muslimsk religiös galenskap mördade mellan 30 till 50 000 protesterande civila iranier. Färska uppgifter gör gällande att kanske uppemot 100 000 iranier mördades av regimen. Mullornas Iran är en betydande aktör i OIC, vars generalsekreterare 2006 hyllade Iran för dess ledande roll och uttryckte sitt stöd för Irans rätt att förvärva kärnteknik och uppgav att detta har varit bland organisationens mest grundläggande principer och skyldigheter, och betonade att OIC är redo att göra allt den kan i den riktningen. OIC förenar världens 2 miljarder 80 miljoner muslimer i 57 medlemsstater, 48 med muslimsk majoritet, med 70% av världens råoljereserver och 50% av världens naturgasreserver, och är näst största organisation efter FN. OIC är enligt dess charter den muslimska världens kollektiva röst för att skydda den muslimska världens intressen och bevara islamiska värderingar. Det innebär att medlemsstaterna föreskriver skapandet av en enda religiös och politisk organisation bestående av alla muslimer, kallad Umma, som ska styras av en kalif. Begreppet kalifat är i sig imperialistiskt, eftersom det kräver att alla människor underkastar sig ett liv under en islamisk ledare och en religion. Islamisk doktrin erkänner inte oberoende nationer som bestämmer sin egen framtid med egna ledare i egna länder. Islamister agerar mot resten av världen med tveeggat svärd. Muslimer underkastar sig att följa Koranen och haditernas dekret, medan andra befolkningar, om de motsätter sig Allah och profeten Muhammed, ska bekämpas, och om de inte lyder, i slutändan dödas. OICs enade front om islams överhöghet mot resten av världen är primärt. Historisk antagonism mellan sunni och shia-muslimer är sekundärt. Huvudmålet är att skapa ett globalt kalifat med Mekkas Kaaba-monument, som syns på OICs flagga, som centrum. Saudiarabien står för 10% av OICs budget på amerikanska dollar 10 triljoner, medan Iran bidrar med 5,5%,
Turkiet 5,0% och Qatar 3,5%. OIC grundades 1969 och högkvarteret ligger i Jeddah, Saudiarabien. 10 år senare, 1979, uteslöts Egypten ur OIC efter fredsavtalet med Israel. Återinträdde 1984. OIC upprepar sedan bildandet till bred kamp för citat befrielse av Jerusalem och de ockuperade territorierna, slutcitat, och ekonomisk bojkott av Israel. OIC fick status som permanent delegation i FN den 16 oktober 1975. Mindre än en månad senare, den 10 november 1975, antog FNs generalförsamling under ledning av den tidigare nazisten Kurt Waldheims resolutionen citat sionism är rasism, slutcitat, som senare upphävdes 1991. Dessa händelser markerar FNs vändning mot Israel och råder fortfarande eftersom OIC utgör ett massivt röstblock i FN. Hur vänsterliberala västerlänningar fostrade i demokrati kan gå i teokratin och totalismens fårfällor är ett mysterium. Det tycks ignorera demokratins inkluderande, toleranta grundkonstruktion av godhet och kärlek och istället väljer att blunda för teokratin och totalismens exkluderande och uppvigling till hat och mord på oliktänkande. Sådan är världen år 2026. Framtidssverige.com.se arrangerar på FNs dag om islamofobi den 15 mars manifestation mot islamismens avtryck i det svenska samhället. Fram tills dess kommer separata arrangemang runt om i landet ägnas åt information till det svenska folket om hur beteckningen islamofobi är ett bedrägligt försök att stoppa motståndet mot islamismens framfart i Sverige. Fobi är en medicinsk diagnos och har inget att göra med kritik. Att bekämpa islamism är inte islamofobi utan en skyldighet för varje demokrat. Stöd framtidssverige.com.se genom att swisha 100 kronor eller valfri summa till 070 0950 474. Mottagare är skyddad identitet. Medlemskap kostar 200 kronor per år och ange medlemskap på inbetalningen tillsammans med e-postadress. Välkommen att agera för Sveriges framtid, vår demokrati och vårt kulturarv.